Hallå. Ja. Jag har ju haft kompisar som har sagt till mig att kan du inte filma och lägga ut på YouTube det du sysslar med, Sissi? Så jag tänkte göra ett försök och då får ni väl också se hur det är att vara tvåbarnsmor och försöka pyssla samtidigt. Så räkna med att det blir säkert lite överraskningar med barn i bakgrunden och sådär. Men jag har sagt till mig själv att ska jag sätta igång med det här och göra tutorials och grejer så kommer jag inte bry mig så mycket om detaljerna kring helt enkelt. Det får bli lite som det blir. Det viktigaste är att man visar vad man sysslar med och kanske kan inspirera och ge lite tips till folk. Japp, det är så här att jag har ett stort projekt med en Game of Thrones-fest och ena saken som har varit grejen. Jag måste ha snygga glas. Hur ska jag fixa det? Alldeles för dyrt att köpa på Blocket eller Tradera. Annars var jag inne på att jag skulle köpa riktiga sådana här tennglas eller tennkoppar eller någonting sånt här, eller graler. Men så här, ja, där kom det första avbrottet. Ja? Vill du ha strumpor? Kan du leta upp ett par själv kanske? Okej. Okay. Vänta lite, då avbryter vi lite. Nu har hon fått sina strumpor. Jag har letat överallt efter engångsglas. Och man kan ju köpa rätt så billiga engångsglas också. Men jag hittade, nu gör jag lite reklam här. Men det är väl inte, ja. Rusta. Otroligt. 29 kronor för fyra stycken glas. Som är riktigt, alltså det är plast. Men de är ju, det är ju liksom massiva glas. Inte engångsglas. Jag har kollat på andra och det engångsglas kostar ju lika mycket om man ska ha dem lite snyggare. Så det här blev jag jätteglad över. Så jag köpte 40 stycken till den här festen. Jag plockar ut lite här. Så. Det är ju nästan lite synd att fixa med det här, men jag har ju ett syfte med det så jag får köra på helt enkelt. Det börjar med att göra är att maskera kanten och det är för att, ja, jag vill att man ska kunna dricka utan att liksom känna att man får giftiga grejer i sig. Om ni då har mer tid och söker upp... Du får gå iväg till Juno. Om ni känner att ni har mer tid på er och ork så leta det upp giftfria färger och sånt. Principen är säkert precis densamma som jag gör nu. Bara att man ser till att man kanske kan, ja, att det håller bättre för att dricka ur och som sagt ur giftsynpunkt. Men jag tänkte att det ska ju vara en Game of Thrones-fest. Där dör ju säkert många, va? Så vad gör det om det blir lite förgiftningar vid matbordet av lite giftig spray? Vi får se här. I alla fall, maskera. Och sen så brukar jag dra lite åt sidan bara här. Så ungefär. Så. Viker in. Trycker till ordentligt. Längs kanterna. Som sagt, jag har en liten sån här läppmarginal ändå. Nu har jag tagit första bästa spray jag hittade. Jag hittade en matt svart spray. På vad det var, Jula. Och en med silver också. Jag har testat även med kromad effekt, men jag tyckte ändå liksom den här skulle vara lite mattare. Så att den här var bra, för det här var lite matt silver. Alltså jag tycker det är inte roligt när de sjunger och håller på bakgrunden. Så att jag kan inte liksom begära att de ska vara tysta hela tiden. Så att det får ju vara så. Detta är liksom steg nummer ett. Och sen ska man ta sig utomhus och spraya. Här är ett litet töntigt tips hur jag brukar skaka flaskan faktiskt. För jag tycker det är så jobbigt när man håller på att skaka flaskan på detta viset. Man är liksom trött i armen. Mycket mindre effort om man bara gör så här. Funkar bra. Och man blir inte alls lika trött i armarna, speciellt om man ska skaka mycket. Då så, jag kör bara på här. Sprayar lite nedersta kanten. Vecklar runt. Oj. Där. Det är lite windy idag.
Så. Kom barnen ut här, men de såg att jag var lite upptagen, så de gick ju in igen. Alltså, det är lite roligt att när man ska filma, då är de där hela tiden. Ja. Till mig? Ja, kom du ut och titta om du vill det, men jag är ju nästan färdig nu. Det är bara mina barn. Ja, det har jag redan förklarat i filmen, så de är beredda att det kommer att bli avbrott då och då. Ja. Men då så. Ja, du kom ut båda två bara för det. Ska ni säga hej då? Så kommer ni kanske med på YouTube. Hej, jag heter Juno. Jag heter Ella. Hej. Ja, men... Ja, inte jag nu. Sen, nu så. Nu har jag aspirerat en i alla fall och jag kör den här toningen lite upp till. Och sen så kommer jag köra... Ja, du får känna lite grann så. Och du får också. Ja, känn på du den då. Jag får ställa på förr. Nej, absolut inte. Den har ju inte torkat ännu. Då blev det fel. Hon är bara 3 år. Ja, så hon vet inte så. Nej, det är inte lätt. Jag är 6 år. Ja. Okej, men nu så ska vi ta lite paus för det här ska torka. Så, då är det dags för andra lagret. Och det är det silvriga då. Det är väldigt... jag hoppas ni kan höra mig ändå. För det fladdrar väldigt mycket här med plasten i bakgrunden. Rotera runt, kör ett jämnt lager upp på... Så, det är lite blött för det har regnat här, men det gör inte så mycket. Det är ändå tejpat precis i kanten där. Så. Tittar lite så att det ser ut att vara hela vägen runt, yes. Och sen så kör vi foten. Så. Låter vi det torka. Så, då har det torkat i andra lagret. Det innebär att först hade vi ett svart tonat lager inuti. För att få liksom en mörkare kant, bestämde jag. Och sen så har vi kört silvrigt utanpå. Så nu har det torkat. Olika effekterna kan ni titta på här. Här gjorde jag först en med bara silver och det blev liksom ljusare på insidan. Jag tyckte det såg lite häftigare ut med en svart kant. Så det här har jag testat att spraya med svart på insidan. Men jag tyckte samtidigt det blev lite för kompakt. Så därför har jag kört en variant här där jag har tonat mörkt upp till och sen ljust ner till. Så det är skillnaden på dem där. Så tänkte jag bara visa lite olika sätt man kan köra det. Vi har ett basic sätt. Man kan, eller två olika sätt kanske man kan säga att göra det här på. Beroende på lite vilken effekt man vill ha. Först börjar jag med att dra på. Det är vanlig akrylfärg. Snor på längs foten. Så. Här gäller det att jobba snabbt för man vill... Dra på med färg och sen ta bort det överflödiga. Och då gör man ju det med papper. Gnugga. Jag brukar köra en riktning också. Så. Och det man vill att liksom inte ska bli så kompakt svart. Nu ser jag där va. Sen kan man då välja som jag gör nu på detta sättet. Att jobba på djupet lite. Och att måla mörkt i alla delar som går inåt kan man säga. Och då behöver man ju ha en pensel för att komma åt på alla sådana här småställen. Så. Och sen så drar man bara ytligt av runt omkring. Och då blir det liksom svart kvar inuti, men på alla höga ytor som de sticker ut blir det ljust. Detta ger ju en mer antik och verklig look kan man ju säga, om man vill ha det på detta viset. Jag fortsätter här. Kör runt.
Det är ju alltid finishen som egentligen är det viktigaste. Allting kan, har jag lärt mig i alla fall, att allting kan se lite så här halvtradigt ut innan tills man gör precis slutet. Ja, just. Här gäller det att komma in i alla skrymslena här. Mm. Det är lugnt än så länge här. Det är barnen sitter och ser på film, så vi får väl se. De kommer att springa in här som de gjorde igår. Men det är fortfarande morgon, så oddsen är väl ändå lite större på att de är lite lugna. Så. Det här, alltså det, jag har gjort några stycken redan. Så det här går ju på rutin. Men det är lika roligt varje gång. För det är liksom lite så här. Ah, så gör man så här. Oh, vad snyggt det blev direkt. Det är lite så här. Som eleverna säger i skolan, har de ju ett så här favorituttryck. Satisfying. När man liksom snabbt ser ett schysst resultat. Man ska inte vara rädd för att inte vara för. Alltså man ska inte vara för noga. Utan det gör inte någonting om man är lite slarvig heller. Det gör bara lite mer patina-känsla på det hela. Det man ska vara kanske försiktig med att det blir liksom. Att det blir skarpa linjer och kanter. För då ser det ju väldigt, kan det se väldigt målat och fake ut. Men lite fläckar och sånt är ju inte helt fel faktiskt. Så. Svamp är också, jag använder svamp till allting. Det är så himla bra att dra över en färg. Här kör jag. Dra uppåt. Gör det väldigt snabbt här. Det är för att jag ska kunna torka av sig. Så. Och så drar jag ut. Så. Det var nog inte svårare än så faktiskt. Ska vi se. Där ser man. Rätt så schysst i alla fall ytorna. Jag håller ner lite så. Där är det, gillar jag det lite mörkare här och blir lite ojämnt. Så att det inte blir helt för perfekt. Man kan gå på i efterhand också. Har man små kanter som här, kanter. Brukar jag dra det hållet istället, för då fastnar liksom färgen precis där kanterna är. Ser man lite här att det blir lite mörkare då. Till det, man vill framhäva kanter lite så. Det var väldigt lite finish. Så, då är den färdig. Och den ser ut på det viset. Jag ska visa en snabbare variant också. Där jag bara kör med svampen. Och där jag inte bryr mig på att gå ner. Och så kan ni ju jämföra lite effekten på det. Samma principen då. Liksom att man tar på med svamp och torkar av. Tar på med svamp och torkar av. Så, och som sagt, snabba ryck. Så. Och sen så kör man bara, här blir det liksom tvärtom effekt. Här när jag tar med svampen kommer jag inte ner på djupet. Utan då mörkar jag oss tvärtom upp. Alltså jag mörkar ner kan man säga, alla saker som står ut istället. Vi ska på kalas, så det är min man här i bakgrunden som håller på och pysslar på sitt. Där, och så det här kör vi på ytan istället. Det innebär att alla kanterna här framhävs. Ingenting på djupet så. Ska vi hålla upp dem. Sen. Pysslets hem just nu. Alla håller på sina håll. Så. Nu svärtat ner. Det är som sagt snabbt och lätt åt samma håll hela tiden så. Med svamp. Blir det snyggt. Då ska vi se här. Det var den jag hade tagit. Då kan vi se skillnaden på de här då.
Där ser man att när jag har gått in på djupet så är det ju mörkare på den. I alla skrymslena kan man säga. Medan det är ljusare. Alltså det här är en helt en smaksak hur man vill ha det och hur mycket tid man vill lägga ju. Självklart. Det ger lite mörkare intryck den till höger ju. Men jag kommer att köra lite varierat mina. Jag kör några på detta viset och några på detta viset. Det behöver inte vara exakt likadant heller. Då så. Efter det. Det har jag redan hunnit torka. För det torkar ju rätt så snabbt. Sen ska man ändå vara försiktig. För att man får ändå låta det vara någon timme. Sådär, så att det verkligen hinner sätta sig. Färgen. Innan. Nu ska man ju egentligen. Man ska ju då klarlacka detta för riktigt bra hållbarhet också. Och i mitt fall här skulle jag nu välja en matt klarlack. Det finns ju matta och blanka lackor man kan lägga utanpå som skydd för att det inte ska skavas av. Men jag skulle nog för att det ska bli lite mer gammal känsla och inte känns så plastigt så kör man en högblank. Och då kommer det se ut ungefär så som det här slutresultatet är. Nu har jag faktiskt inte köpt någon sån klar, alltså någon lack ännu. Utan, ja. Så här är slutresultatet när man tar tejpen. Tips då också, det kanske jag sa när jag, att man ska glömma, jag sprayar väldigt mycket upp och ner för att då kommer det inte in någonting in i glaset heller när man höll på att spraya innan. När jag vände på och sprayade foten så sprayade jag verkligen bara ner till så det inte kom in någonting på insidan här. Men där har ni resultatet. Här har vi lite resultat. Där är lite tejp som fortfarande ska tas av. Men jag kan se liksom ytan lite hur det ser ut i närbild. Lite som sagt den mörka varianten. Det här med fyllt i på djupet. Och här har vi tvärtom en ljusare. Där är det nermörkat på ytan istället.